då, varför blir utvecklingen som det blir? Och varför uppstår den här strukturen för att kunna verka på det här sättet? Det beror på den här mekaniken som finns i sättet på vilket pengar skapas och vad det för med sig för effekter. Det vill säga, pengarna skapas genom att en bank skapar ett lån. Det här lånet skapas till ett nominellt belopp. Kostnaden för det här lånet, det vill säga räntan, skapas inte vid lånetillfället. Det innebär att det ligger ett latent underskott. Det ligger alltså ett underskott från början när pengar skapas. Det i sin tur gör att det måste skapas nya lån för att kunna finansiera kostnaderna för det gamla lånet. Ska de ha tillbaka 100 kronor och du lämnar tillbaka 100 kronor, ska de fortfarande ha betalt för räntan. De här räntekostnaderna, de staplas på hög. De växer över tid. Efter en viss punkt, då har de här blivit väldigt stora. Till saken hör nu alltså att banken som ger de här lånen gör inte det för att vara snäll. Så är det inte. Alltså. De gör det för att tjäna pengar eller tjäna på det. Det måste man komma ihåg. Kan de ta jättemycket ränta? Kommer de ta jättemycket ränta? Kan de inte ta mycket ränta så måste de ta mindre ränta. Så är det. Men det här kravet på tillväxten i skulder, det finns kvar i alla fall. Och efter en viss given punkt, då blir det här systemet mättat, säger man. Skuldmättat. Det ordet finns inte på svenska såklart. Det finns på alla andra språk i princip, men inte på svenska av någon anledning. Varför vi har lite annorlunda språk i Sverige, det har också sin förklaring. Och det är också naturligtvis inte utan grund eller av en slump. Så är det. Men den här skuldmättnaden innebär i alla fall att varje ny enhet betalningsmedel, eller en ny enhet betalningsmedel, åtgår till större delen för att betala för tidigare skulder som har skapat pengar. Och då börjar det här gå baklänges istället. Och det som händer i det ögonblicket, då måste utvecklingen på räntenivån gå mot noll. Då måste kredittiderna gå mot oändligheten. Och då måste kreditvärdighetskravet sänkas vid den punkten. Ni kan nu se